Kamala Harris strategi, åklagare mot brottsling. Om Kamala Harris blir Demokraternas presidentkandidat kommer hon att använda sin tidigare yrkesroll som åklagare i fighten mot Donald Trump. Det skriver CNN med hänvisning till tiotals rådgivare och nära allierade till vicepresidenten. Upplägget är enkelt, säger de, åklagare mot brottsling. Åklagaren som president, greppet användes även under hennes presidentvalskampanj 2020, skriver CNN. Vicepresidentens slogan, hämtad från hennes dagar som ung biträdande distriktsåklagare, var då Kamala Harris, för folket.